badrum, badrum, badrum. Ja, det är en djungel att veta vad ska man välja för kakel i ett badrum. Ska man ha målat badrum? Hur ska man göra? Så ni ska få se hur vårt badrum på övervåningen blir till. Som ni kanske har sett i tidigare renoveringsvloggar eller videos, så har jag och Stoffe rivit ner allting i badrummet på övervåningen och reglat upp då för att det ska bli tätare regling. Så på väggarna sitter det med cc-mått, alltså centrum betyder det, måttet mellan reglarna, 45 och golvet 30. Och det är ju ett gammalt hus och vi har pusslat ihop lite. Och nu så ska vi börja med spånskivor på golvet och sen kommer vi sätta väggarna. Där blir det plyfa och sen gips. Ja, vi är inte klara med reglerna riktigt. Ja, okej. Okay. Ja. Och sen ska isoleringen på. Och sen ska Okej, okay, men jag gick händelsen i förväg. Men om 2 timmar kanske. 2 timmar? Eller 5 minuter. Ja, jag tänkte att vi skulle börja med spånskivorna, men jag kom på att vi var inte riktigt, eller Stoffe påminner mig om att vi var inte riktigt klara med upppreglingen, så att nu måste jag sätta lite fart här. Så vi kommer nog vart nu, för vi har nämligen barnvakt, så att då måste man ju passa på och nyttja den tiden. Vi måste ju säkra upp hela den här, alltså den får inte hänga fritt någonstans. Nej, precis. Men här är en bärande vägg här under, så vi sätter 45er under och gör en ram här, och sen drar vi en 95a. Ja, det är lite special. Måtta. Nu ska jag måtta. Ibland är jag måttmästaren och ibland är jag... Ingenting. Du är måttmästaren innan vi kapar. Efter kapningen ser du. Ja, men det är för att det är du som kapar ju. Ja, men jag kapar på din märkning. Stoffe letar efter sin tumstock. Eller efter min tumstock, för den är borta tydligen. Men jag är inte så bra på att leta. Nu har vi reglat upp golvet. Nästan klart. Stoffe håller på med den allra sista. Det var lite trixigare än vi hade trott. Tycker väl att rörmocken kanske hade kunnat gått lite lägre med rören. Så det var ju svårt att sätta en ram här. För rören går ju dikt emot golvbrunnen. Så det har ju blivit någon väldigt special lösning här borta. Men det är stabilt nu i alla fall. Och Stoffe håller på att stabilisera upp det sista här nu. Så nu ska vi börja med golvspånet. Så nu ska jag hämta det där nere, bära upp. Och så är det bara att börja matta, kapa och lägga ut. Nu är det äntligen klart med reglingen här, så att nu håller Stoffe på och isolerar bjälklaget. Går det bra så vi kan andas? Jo, men det går bra. Det går bra. Golvet är färdigisolerat. Nu har vi skurit ut den här spånskivan som vi nu ska prova. Vi hoppas att det här är rätt. Ja, jag har inte kontrollerat dina mått så att det är 50-50. 50-50. Vi får se nu då. Oop, gud, nu höll jag på att trilla ner. Kom igen. Men vänta, du, slangen. Ja, jag vet, den är fastnat där. Allt annat verkar bra. Ja, du ser. Ja. Mm, nästan helt perfekt ju. Första skivan sitter på plats. Nu är det omgång 2 här. Eller nummer 2. Vad tror du nu då, Stoffe? Kommer det passa nu? Ja, jag vet inte. Tvivelaktigt. Jag tror inte du har tänkt på att man måste kunna skjuta in den också. Men vad du... Motat för skårningen. Nej. Var det? Jo, men det är lite svårt att tänka på det nu. Det kommer gå. Du ser. Jaha. Oj. Vad var det jag sa? Ja, det kanske blir plusstäng på den här. Allting gick så himla bra, det bara rullade på. Vi tänkte att kanske innan vi får upp alla regler få på första skivan innan det är dags att åka och hämta barnen. Nej, Stoffe lyckas skruva igenom avloppsröret. Så vi är tvungna att åka och handla och nu håller han på att fixa det här själv. Agerar rörmockare. Det blev inte mycket gjort idag. Inga kommentarer. Mm. Min måttning är en bagatell mot det här. Efter mycket om och men kom ju golvet äntligen på plats, alltså spångolvet. Sen började jag och Stoffe regla upp idag. Det är alltså en ny dag, ny energi. Det är lite så här skeva väggar och så som det kan vara i ett gammalt hus. Så det har också tagit lite längre tid än väntat. Vi är på god väg. Vi har 2 reglar kvar, sen har vi reglat klart hela badrumsväggarna. Nu håller Stoffe på att fixa fram lite el till paxfläkten.
badrumsventilation. Här kommer de två sista reglerna att hamna. En dålig. Alltså äntligen är den här reglingen av väggarna klara. Åh, det var jäkla mäktigt där alltså. Det var många turer där, men nu. Finally! Så nu håller vi på att skära ut i en plyfaskiva, för det ska ut för avloppet och vattnet och lite annat. Så det är det vi håller på att göra nu. Jag ska sätta första plywoodskivan och helt enkelt hoppas att den passar. Men man har ju lite baktankar nu att det kanske inte passar, så... Blir man positivt överraskad om det passar? Mm-hmm. Tror du på det här? Jag har aldrig trott på det här. Nu kommer jag. Vad rädd jag blev. Du verkar ha för liten borr. Nej, den är ovankanta. Jag får göra hård lite större bara. Alltså det är första gången som min måttning är typ exemplarisk. Eller? Och det är ju skivan. Mm. Eftersom du kör vatten här. Jag vet inte om jag sa det, men Stoffe är nämligen i vårt förra hus borrat i vattenröret 3 gånger. Men vem lägger vattenrören så ytligt? Här har han ju bara lyckats borra i avloppsröret då, så det var ju steget bättre, eller snäppet bättre kan man säga. Kolla nu hur den bara gled på. Hur ser det där borta? Det vet jag så att jag kan inte med henne. Du har ingen koll på regeln. Jag vet inte, jag såg regeln. Här är den. Ja, men jag såg den här uppe. Ja, men ja, här är den. Hörrni, första plyfaskivan är på plats. Det känns bra, nu är det bara resterande väggar och slips. Och barnen vaknar. Barnen har precis vaknat, de har sovit lite middag, så att nu är det dags för mig att gå ner faktiskt och börja göra mat. Så här ser det ut just nu. Stoffa har isolerat. Där sitter skivan. Och där är det också isolerat. Så nu ska vi fortsätta sätta plyfer. Här har jag glömt berätta att vi ska göra som hyllor. Så det kommer bli 2 stycken hyllor där man kan lägga saker som kommer gå inåt i väggen helt enkelt. Det blev en riktigt, riktigt sen kväll igår. Jag tror vi gick och las 1:30. Vi ville bara göra klart så snabbt som möjligt. Men ja, allt tar sin tid. Så att nu ser det ut så här i badrummet. Den sidan saknar plyfa, så Stoffe fick åka och köpa en till i morse. Den satte vi, det såg ni. Här sitter den nu på den väggen, nästan. Inte där. Hela den här väggen satte vi. Den här var riktigt, riktigt knepig, för det var så otroligt många urskärningar i den. Och sen när vi äntligen har fått på den, liksom satt dit den, då kom ju Stoffe på att han har glömt att dra fram golvvärmen. Så att det var ju tur att han kom på det där och då, innan vi liksom har satt gips och allting. Här ser ni hyllplanen som ska bli. Det blir 2 stycken hyllplan. Jag känner mig lite pepp på att fortsätta. Stoffe kände sig inte lika pepp. Man vill ju bara få det klart nu. Nej. Vad säger du, peppa alltså för... Nu säljer vi och köper ett färdigt. Har du ångrat dig att vi köpte det här huset? Nej, det blir bra. Det är för mycket jobb. Jag håller på att måtta ut för den här knepigaste gipsskivan. Så jag har skrivit på hela väggen här. Olika mått. För det är alltså både den där elkabeln, det är 2 dosor, vatten. Den avlopp och så har vi ju golvvärmen där nere. Så det är en del grejer att matcha in. Så kanske ni såg den här lilla gubben också. Som står för ritade. Jag försöker inte vara sämre. Vi sa ju i en tidigare video att vi hittade massa ritningar. Eller så här tecknade figurer på väggarna. Lite skrift och lite sådana grejer. Så vi har också ritat lite överallt. Tror eller ej, skivan passade. Alltså jag trodde knappt att det skulle gå själv med. Jag stod bra lång tid och tog 1000 mått. Bara för att det skulle bli exakt. Och det blev rätt så bra faktiskt. Det var lite vi fick karva, men annars så blev det så här. Lite in lampa. Special, special. Blir den bra?
hyllorna. Snyggt. Snyggt. Fyra toastar. Fyra toastar. Åh gud vad bra den blev. Förstår ni, här kommer toan stå. Här kommer man kunna ha liksom toapapper, lite handduk, lite doftpinne, luktpinne. Jag vet inte, men det kommer vara stabila och härliga hyllor. Det kommer vara lyx, lyx, lyx. Ja. Badrummet är klart. Eller okej, inte klart, utan vi har gjort klart det vi kan. Men det blev ju faktiskt väldigt bra, så att så här ser det ut just nu. Här kommer man in, här har vi de här två lådorna. Ja, roligare än så här ser det ju inte ut. Utan det roliga är ju när det är helt klart, när man liksom kan lägga sig i badkaret här. Har jag ens sagt vad vi ska ha här inne, hur det ska se ut? Jag tror inte det. Utan här kommer toaletten. Så kommer man komma in här direkt till höger. Så har vi ett handfat. Och det kommer vara ett handfat som sitter på konsoler. Jag har beställt svart inredning, eller så här svarta detaljer, så svart handtag, svart blandare, svart duschkran, allt ifrån Gustavsberg. För att vi bor i Gustavsberg, så det känns ju så himla märkligt om man inte skulle sponsra Gustavsberg. Så att ja, då blir det det. Och sen har vi då ett badkar, så det är ett väldigt, väldigt litet badrum, men det räcker. Barnen vill ju ha badkar. Vilket barn älskar inte badkar? Vem gillar inte bada egentligen? Alla gillar väl bada, typ. Jag tycker mest att det är jobbigt för det tar sån tid. Men ja, jag är nöjd ändå att vi beställer badkar. Hoppas vi bara får in det här badkaret i badrummet, för att det är rätt så litet. Men nu hoppas jag snart att platssättaren kommer, så att vi kan få det här badrummet klart någon gång. Mycket har hänt här i badrummet på övervåningen, och inte hänt, för att det tog så jäkla tid för platssättaren att komma. De blev sjuka, det blev en massa strul. Men äntligen kom de. De flöt golvet först. Sen kom de tillbaka och la tätskikt. Och sen gick det bara så där när de väl började sätta plattorna. Så plattorna är på plats. Badrummet är typ snart färdigt. Det är målaren som är här nu och håller på och fixar till målade. Så jag ska visa hur det ser ut just nu. Det är intäckt och sådär. Men då får ni liksom känslan. Här ska det målas. Och även in i de hyllorna där. Här ser ni plattorna. Så hexagonplatt. Med Rocco. Här ser ni. Det blir lite snyggt. Sådär. Så det var liksom badrumsresan hittills. Det är väldigt snart klart. Så i nästa video så får ni förhoppningsvis se helt färdigt badrum. Målade väggar, all badrumsinredning på plats. Så det ska bli så spännande att se. Vad säger du, Rocco? Rocco, du är helt vild. Det är fint här inne, tiden. Det är fint. Ja. Tack för att ni kollade på det här klippet. Hoppas ni får lite inspiration till era badrumsrenoveringar där hemma. Eller vad ni gör. Glöm inte att trycka på gilla om ni gillade. Och följ med här på YouTube och Instagram. Så ses vi snart igen.